Carl Bildt, för några år sedan så gick den här tv-serien Excellensen på SVT. Det var 2 timmar som handlade om ditt liv och vad du har gjort. Men de här IT-frågorna som vi är intresserade av, de lyste med sin frånvaro. Hur liksom högt värderar du dem själv, om du får nyhetsvärdera lite själv? Det var ju mycket annat som låg ut med frånvaro. Alltså den politiska journalistiken har ju fortfarande lite 68-glasögon. Så det är den typen av frågeställningar och den typen av glasögon som du tittar på världen med. Den här typen av frågeställningar ligger väl efter 68. Det här är 80- och 90-tal. Och det har liksom inte trängt in riktigt också den politiska, ekonomiska, sociala betydelsen av teknikutveckling och sådana här saker. Nej, det här har ju varit väldigt viktigt överhuvudtaget. Så gäller när man är politiskt engagerad eller samhällsengagerad, så gäller det att försöka ta tag i vad som har förutsättningar eller med allt sannolikhet kommer att bli stora frågor och stora möjligheter. Det här tillhörde från min utgångspunkt alldeles tveklöst detta. Och det har ju visat sig, får man nog säga, vara rätt. Det finns ju lite dokumenterat om svenska internetutvecklingen. Och i boken De som byggde internet i Sverige så är du med ganska regelbundet. Och du är även med i den nutida utvecklingen lite varstans. Så att mycket är ju redan dokumenterat, men däremot så är det inte jättekänt hur du började. Varför blev du intresserad av datorer? Jag har ju aldrig byggt internet, jag är inte tekniker. Utan jag har mer sett användningsdelen av detta och försökt då att också, kan man säga, marknadsföra användningen för detta. Det var ett synnerligen viktigt instrument och främjade, uppmärksammade och använda det hela. Nej, det har varit väldigt viktigt hela tiden. Men ditt eget intresse, då tänker jag kanske tidiga datorer, eller jag vet att du var flygintresserad. Ja, det är det, men jag har varit teknikintresserad i och för sig. Jag vill inte påstå att jag är så där tekniskt skicklig själv. Mm. Men teknikintresserad, ja. Tveklöst så. Och när började det? Det började tidigt i och för sig. Men sen var det ju så att på rent personlig utgångspunkt, jag såg ju liksom den konkreta användningen av detta. Ägnade mig mycket åt att skriva. Va? Och det är klart, när man kunde gå över till så rudimentära former av ordbehandling och sedan rudimentära former av kommunikation av texter, så var ju detta någonting som från rent personliga utgångspunkten var en så där revolutionerande ny möjlighet att arbeta med sånt som jag arbetade med i alla fall. Va? Papper och skrivmaskiner. Och när var det här ungefär? Det kan man fråga sig. Men jag tror att vi talar rätt mycket om 1980-tal. Va? Går vi tillbaka på 70-talet är det väl tveksamt. Det fanns ju datorer också, va? Men då var ju fortfarande så att säga mainframe computers, va? IBM 360 var liksom modellen för världen, och terminaler och sådana här saker, det var stora system, vagnsystem och IBM-system. Sen, jag tycker revolutionen började ju egentligen när IBM kommer med sin PC någon gång i början på 1980-talet, va? För då började det där komma småskalig användning, privatanvändning på ett sätt som var alldeles nytt. Och sen gick det där. Finns det någon särskild sån här aha-upplevelse när du inser att liksom det här kommer jag ägna mig åt en del? Nej, men jag har upplevt det när jag kunde använda detta själv. Det var ju många som använde detta till spel. Det är ju alltid dominerande. Det gjorde väl kanske inte så mycket. Det behövde jag spela de spel också för rätt kul. Va? Och Pac-Man och vad det nu var som började den gång i världen. Men var du duktig på Pac-Man? Nej, det var inte. Men ordbehandling, textbearbetning och så småningom kommunikation. Kommunikationen kom ju långt senare i och för sig. Va? För att ursprungligen hade du hade en PC. Va? Så det var ju freestanding. Va? Men sen när det bara började komma med modem, så, de där ljuden när man kopplade upp sig via telefonledningarna och sånt där. Men det var ju låga överföringshastigheter och rätt stökigt. Va? Men det visade ju potentialen. Men kommer du ihåg när du mötte internet? Alltså när du, oj, det går liksom att kommunicera mellan datorer. Ja, det var ju på 80-talet började vi kommunicera. Men jag vet, om man kallar detta internet eller internet, vi ringde upp mellan varandra. Va? Det kunde man göra. Du kunde koppla upp via telenätet datorer mot varandra och kommunicera dem. Sen kunde du koppla upp via då det här. Det dominerade, var kompisar hette det på den tiden. Det var väl det dominerande som man använde. Jag vet inte, och det använde jag rätt länge. Var det som jag använde för att kommunicera med. Va? Via, dina politiker via alltså modem på telenätet. Ja. Dina politikerkollegor, hur mycket ägnade de åt det här? Nej, vi var väl några stycken som gjorde detta. Jag tror att jag var
lyckats på ett eller annat sätt inhandla eller vi var några stycken. Jag hade, fick då en Ericsson PC som jag hade på mitt rum på riksdagen då på 80-talet kommer jag ihåg. Och det var rätt tidigt för det där var innan jag blev partiledare 86 eller något sådär. Det var väldigt tidigt 80-tal som vi ägnade oss åt detta med. Men det var mycket floppydiskar och sånt där som man höll på med och konstiga printrar som man tvingades använda. Hur, när du följde den här utvecklingen, följde du den då som politiker eller mer som privatperson? Ja, både och. Det går inte att separera. För det låter ju lite som att ditt egna driv byggde på det här att om man ägnar sig åt information hela dagarna. Ja då, nej, absolut. Där såg jag ju användningen av det hela. Sen var det lätt att se så småningom vad när informationsbehandlingen och kommunikationsdelen blev mer dominerande. Vilken också så att säga, ekonomisk, politisk, social betydelse detta skulle komma att få. Då är vi lite mer framme på 90-talet tror jag. När vi går från så att säga, ordbehandling och informationsprocessande till kommunikation i vid bemärkelse. Den här intervjun kommer ju behandla den här regeringsperioden 91-94 ganska ingående hade vi tänkt. Men redan innan då, 1990, så har Televerket chansen att bli liksom den första aktören att erbjuda internet åt vanligt folk och företag. Men de tackar nej till den möjligheten och den går istället till Tele2 och Comviq. Då, det är ändå en ganska viktig händelse i svensk internethistoria. Följde du det på något sätt? Då var det ju, det kanske inte var världens grej då, men det har ju kommit att få väldigt stor inverkan. Det kommer att få väldigt stor inverkan liksom åtskilligt annat. Alltså Televerket var ju den gamla, det var ju Televerket, det var en gammal myndighet. Myndigheter har ju sina fördelar, men snabbfotade tillhör ju inte deras ledande egenskaper. Sen kom Jan Stenbeck på en lång rad olika områden och jag vet inte hur mycket Jan kunde av detaljerna i detta. Va? Men han tog ju tag i ett antal människor som var utpräglade företagare och skulle krossa monopolet, vilket han också gjorde med Televerket. Och detta var en del av detta, men det följde vi. Det var ju en stor politisk strid innan detta blev möjligt. För just det här med att internet inte är statligt. Det är ju någonting som folk inte riktigt har koll på alltid, vanligt folk. Och får de koll på det undrar de, hur kommer det sig? Varför blev det inte statligt internet? Jag tror inte att det kunde ha blivit statligt överhuvudtaget. Det är inte möjligt. Alltså, internet är ju egentligen bara ett protokoll för hur man kommunicerar. Det är IP-protokollet och sen finns det olika versioner av detta och så vidare. Det är det, va? Sen applicerar man detta på alla möjliga och omöjliga ställen. Alltså, stater kan försöka kontrollera detta och det försöker de göra i vissa fall. Men det är inte lätt. Sen kan du säga att staten eller Televerket skulle kunna vara mer visa framfötterna när det gäller att marknadsföra och provider av detta. Men då var det en gamla myndigheten som skulle hålla på sina kopparkablar. Det var den filosofin som dominerade. Det här är ju år när det avregleras mycket i Sverige och liksom mycket östblocket faller. Det är bankkris. Det är mycket som händer i samhället. Mm. Hur mycket tror du att de här sakerna, omgivande händelserna påverkade internets utveckling? Ja, det kommer att påverka indirekt så att det beredde vägen för väldigt mycket som du säger avregleringar. Vi var ju, och det var viktigt för Sverige. Vi kom att bli ledande eller avregleringen på telesidan och vi avreglerade riktigt ordentligt på telesidan. Vi gick längre och snabbare än praktiskt taget någon annan. Det hade ju sin betydelse för att det var ju mobiltelefonin också. Vi hade ju opererat med alla NMT-näten. Vi hade fått en nordisk standard, det var analog och så vidare. Sen kom det att bli betydelsefullt också för att det gav möjlighet till andra företag, tala om Tele2, men det var ju åtskilliga andra som var inblandade på den tiden också. Och så småningom steget till det digitala GSM som började komma då i början på 90-talet, vilket ju så småningom skapade nya möjligheter också på internetsidan. Så att det här att det var en omstöpande tid när mycket av gammalt så att säga, myndighets- och monopoltänkande försvann, det hade sin betydelse. Och att vi var tidiga i den utvecklingen,
det var viktigt för att skapa förutsättningar för Sverige som en internetnation längre fram. För när du kommer in där 91 som ny statsminister, vad möts du av då? Hur ser det ut på Rosenbad? Jag har hört att det är skrivmaskiner då. Ja, det är skrivmaskiner, absolut. Nej, det regeringskansliet låg påtagligt långt efteråt. Det var till och med så att på riksdagen, som inte gjorde en sån mest snabbfotad institution, att vi genom att vara några stycken som hade drivit på det hade ju kommit längre. När vi kom in där med en påtagligt föråldrad miljö som vi sen försökte att jassa upp så mycket det överhuvudtaget gick. Men om man inte har varit där förut, hur menar du föråldrad? Det var mycket gamla skrivmaskiner. Det fanns väl ett gammalt vagnsystem, tror jag, som användes för rudimentär intern kommunikation. Ja, det gjorde det. Men det var ju påtagligt gammalmodigt, och mycket, det var ju, antalet användare var också relativt begränsat av det där systemet. Vi kom att använda det rätt mycket, och så småningom fattade vi beslut att byta ut hela IT-systemet inom regeringskansliet innan vi lämnade. Du hade ju, som sagt, som jag påtalade, lite annat att göra under de här åren. Men hade du någon så här IT-strategi eller internetstrategi? Alltså, den inledande IT-strategin var ju, för dels gjorde vi alla de här avregleringarna som vi gjorde av några olika skäl. Det handlade inte bara om internet. Sen var väl den omedelbara IT-strategin den högst personliga, så till att regeringskansliet fungerade på något sätt. För här kom vi in ett antal personer som var vana att arbeta i lite modernare miljöer. Och vårt arbetssätt var ju att arbeta med detta. Och vi kommer in i en gammal miljö och vi tvingas förändra denna så att den blir åtminstone by the standards of those days lite moderna. Sen så småningom så kom ju IT-frågorna större. Och då kom ju internetfrågorna in på ett annat sätt. Vilket inte hade varit fallet tidigare. Nej, för man kan väl säga att för vanligt folk så är väl 93 någonstans starten för det som blir internet. Vanligt folk börjar ju inte använda då, men när webbläsaren Mosaik kommer som... Ja, det kommer 94 brukar jag säga, eller 93. Ja, 93-94. Där kommer det. Så kommer den här webbläsaren som visar grafik. Mm. Och gör att man kan göra lite roligare hemsidor och att det går att liksom hitta andra sidor. Ja, alltså, två grejer. Det kom då Mosaik, som sagt, vilket var att webben kom. Ja, det funnits precis tidigare, men de facto det var Mosaik som gjorde webben tillgänglig och gjorde att det blev någonting. Och sen kom också, jag tror, Windows 95, va? Där du hade integrerat i programvaran, hade du kommunikationsmöjligheter. Mm. Och då från det, när du hade Mosaik och Windows 95, då började det inträffa saker. För 1993 så hände lite saker här. Att Al Gore öppnar en hemsida åt Vita huset. Mm. Och han är ganska drivande i det här i USA, minglar med Bill Gates. Han håller en presskonferens över internet. Mm. Vad tänker ni då när ni ser det här? Ja, då gäller det att hänga med, absolut. Och då installerade vi, jag kommer ihåg som statsminister, installerades på statsministerrummet. Jag installerade en internetuppkoppling som vi gick via Handelshögskolan. Handelshögskolan var uppkopplad via, vad heter det? SU-net, vad heter det på den tiden, va? Men det gick inte att åstadkomma på något annat sätt. Så jag hade liksom en separat dator som var liksom uppkopplad via Handelshögskolan och ut i världen. Och sen satt hade vi en mailadress via dem också? Ja, min första mailadress var via dem, ja, just det. Sen satt vi upp via det som man hade på den tiden, BBS-system. Det var ju en enklare form som fanns ju före vi går in på webben, så fanns ju BBS, va? Diskussionsforum som ju var rätt fungerande. Det satt vi upp, vad det nu hette, Information Rosenbad eller något sånt precis. Där. Ja, precis. För det här är 1994, för den som tittar i efterhand, framstår som ett enormt nyckelår i svensk internetutveckling. Ja, det tror jag. Jag har skrivit en ganska lång lista här över saker som hände för att jag inte ska tappa bort någonting. För det första som händer är ju egentligen, det är 93 då, att USAs satsningar på internet här. Men sen i januari 94 så kläcker Per Unckel, som ansvarig för IT-frågor, idén om ett skoldatanät. Ja. Och sen så rullar det på ordentligt det här året. Sen så kommer Rosenbads hemsida i februari, och du mejlar med Bill Clinton.
Kan du berätta liksom, hur gick det till? Så var det ju. Per Unckel och jag hade ju arbetat tillsammans då under 80-talet med de här frågorna. Vi hade till att de i riksdagen som var pådrivande för att det skulle vara PC och så vidare. För att det, så det var ju, och sen var han utbildningsminister. Så det är riktigt, han kom med det här skoldatanätet och en del nordiska diskussioner om detta som jag påminner mig. Sen kom det här som sedermera blev en stor sak, det här mejlväxlingen med Clinton, och den har ju sina lustiga aspekter. Ja, det, han hade väl ingen mejladress? Nej, alltså det där var ju en, det där gjorde vi ju som en kul grej, va? Men den kul grejen var ju, det var ju politiskt viktigt för att vi kunde visa den potential som fanns i detta sätt att kommunicera. Det var därför vi gjorde det. Vi kunde i och för sig kommunicerat med Bill Clinton på annat sätt, men detta var ett sätt att visa det nya. Så vi skickade iväg det där till Vita huset. Ja, jag har kopia på mejlet, som jag glömt adressen. Till Vita husets mejladress. Och sen hände absolut ingenting. Absolut ingenting. Så att det slutade med att vi fick ringa över till Vita huset och säga, har du uppmärksammat att ni har fått mejl? Det hade de då inte, för de kollade inte det där. Och Bill Clinton har sett det sedermera att han har bara haft 2 e-mail hela sitt liv. Egentligen, han var inte alls uppkopplad. Så det var rätt mycket PR av detta. Nåja, de fick i alla fall ändan ur vagnen och svarade på det där. Och så blev det några mejl fram och tillbaka. Och det här har ju blivit internethistoria också. Att... Ja, det är på museum i Washington till och med, numera upphängt på väggen som epokgörande. Men det är ganska intressant det här, att just den här tiden, som vi pratade om bankkris, så att det är mycket som är liksom mörka moln. Ja. Men, och även, det är klart, det är andra typer av moln också. Mm. Men hur mycket var internet en symbol liksom för framtidstro? Jo, det var det. Jo då. Nej, men det var ju, det är viktigt att se det där perspektivet. Väldigt mycket problem. Svensk ekonomi och bankkris och finanskris och alla europeiska valutakris och arbetslöshet och annat som var en väldigt utmanande tid. Samtidigt nya möjligheter som öppnade sig. Hela östblocket föll samman och vi gick med i Europeiska unionen och teknikutveckling. Alltså detta hängde samman och var ju ett sätt för oss att säga liksom att här öppnar sig faktiskt en ny tid i flera olika hänseenden. Varav teknikutveckling var en viktig del av detta. Så det är från min utgångspunkt i alla fall så hängde det här samman. För sen öser du på rejält här. Du håller ett tal på Ingenjörsvetenskapsakademin som har titeln Människan, tekniken, framtiden, som i alla fall i efterhand kallas för IT-talet. Senast 2010, säger du, ska Sverige vara i den absoluta frontlinjen för nyttjandet av informationsnätet. Och det är mycket stora ord om framtiden, helt enkelt. Väldigt, väldigt positivt som laddade ord. Vad tänkte du då när du höll det här talet? Det här var några dagar efter mejlet till Clinton. Det var några dagar, det var liksom, mejlet var väl upptakten till detta, och sen så tillsatte vi den där IT-kommissionen där Per var ordförande och jag var någon typ, vad det nu var för någonting. Ja, nej, jag kanske var ordförande, och han var sekreterare. Men du var inte där jämt. Nej, precis. Så det var Per rätt mycket som svarade för detta. Det låg då på något sätt, av någon anledning låg det där på utbildningsdepartementet. Och resulterade i den här rapporten där vi just har det där målet som du nämner, att 2010 skulle Sverige vara ledande, en av de ledande nationerna i världen vad gäller användningen av varje del av den nya informationsteknologin. Det diskuterade vi rätt länge. Skulle man sätta ett mål 2000, 5 år fram i tiden, nej, så har vi låtit oss vara realistiska 2010. Och sen var det också en livlig diskussion om den här kommissionen, vad skulle vi vara ledande på? Skulle vi vara ledande på att producera prylar? Nej, sa vi, det är ju inte säkert, utan vi sa det är användningen som är det viktiga, det är inte prylarna. Vi ville liksom få bort prylfokus och få användarfokus, för att det var användningen som skulle finnas och varje del av informationsteknologin. Så att den där frasen var rätt väldigt genomdiskuterad. Och får man säga, jag läste igenom det där betänkandet som för något år sedan läste jag igenom och konstaterade att det står sig ju relativt väl, får man säga, vilket är anmärkningsvärt. Det är inte många dokument från 1994 som står sig särskilt väl. Nej, men det är något jag kan konstatera också när jag har läst igenom och lyssnat på lite gamla intervjuer, att det är ju otroligt stora ord, och människor måste ju ha undrat, vad är det här för... Ja, det gjorde de också. De tyckte det här var... Det var många som tyckte att det var koko, för att uttrycka sig på svenska eller något motsvarande språk.
I efterhand så låg vi snarare underkant. För att utvecklingen har snarare gått snabbare. Den har gått snabbare än vad vi kunde föreställa oss. Men hur kunde du vara så säker på det här? Det undrar jag. Ja, det kan man fråga sig. Vad såg du liksom, som ingen annan såg? Eller som få andra ingen såg? Annan. Det var väl några stycken, men det var inte alla. Nej, men jag tycker det var alldeles uppenbart att det var en revolutionerande ny teknologi som skulle få sig till väldiga spridningseffekter. Man började redan då ta Moors lag, hade ju liksom fungerat i 15 år vid det laget i stort sett nästan. Om exponentiell utveckling. Med den exponentiella utvecklingen, och man kunde ju, som man fortfarande kan göra, de här räkneexemplen för vad innebär detta ytterligare 10 år. Och det var ju inte så svårt att räkna ut. Och så kom då den här nya delen av det hela som då hade kommit in, det vill säga kommunikationerna. Inte bara liksom, tidigare hade varit med eller fokus hade varit på datorn som en processor som kunde använda för ordbehandling och matematisk process och sådana grejer. Men när vi knöt ihop nätverken, och där kom vi in med kommunikationsteknologi i Sverige, så var det ju alldeles uppenbart att detta skulle bli väldigt stort. För sen så, IT-kommissionen tillsätts i mars. Mm. I juni så avsätter ni 1 miljard från de här löntagarfonderna till KK-stiftelsen för IT-satsningar, främst i skolan. Och sen i augusti redan så kommer den här rapporten från IT-kommissionen. Och då är du uppkopplad på videolänk från Arvidsjaur. Ja. Och Per Unckel är i Ronneby för att visa på liksom, teknikens möjligheter. Och den här politiska betänkanden har namn som Den nya verkligheten och Vingar åt människans förmåga. Mm. Mm. Hur minns du de här sakerna? Liksom? Jo, och vi mycket medvetet så kopplade vi upp för dödda platser. Ronneby har ju haft en del sådana industrier och sånt där. Så att Arvidsjaur, det var ju bara att visa liksom också den regionalpolitiska aspekten på detta. Liksom att här kunde man plötsligt, ett ställe som kommunikationsmässigt i övrigt ju inte ligger så där rasande bra till Arvidsjaur. Med den här nya kommunikationsteknologin så ja, då kan man vara vad som helst. Det fungerar i alla fall. Så att det var väl lite nytt och var ju, du kan säga, jippo, men det var ju ett sätt att illustrera detta, och det hade nog ett visst genomslag i debatten när vi lanserade den där. Nu var det valrörelse, och valrörelse handlar ju om arbetslöshet och sådana här saker, så att det blev kanske inte fullt så dominerande, men i efterhand blev det nog viktigt. Och sen 94 också så skickas valresultatet ut via e-post för första gången. Ja, det gjorde det, va? Som gör att massa tidningar skaffar e-post. Ja. Och till och med sajter till slut. Ja. Om du skulle, det hände ju otroligt mycket det här året. Som IT-kommissionen, KK-stiftelsen, mail till Bill Clinton, IT-tal, det här presskonferensen. Ja, jag började väl med mina veckobrev där, tror jag också, i den vevan någon gång när detta nu kan ha varit. Så. Varför hände allt just detta år? Liksom? Hade ni bråttom? Nej, jag tror att teknologin var redo för det. Det var just det här att då hade vi tidigare haft processor, datorer eller ordprocessor. Nu började man plötsligt se att du kan knyta ihop detta och du kan skicka saker. Och det var ju början till den verkliga revolutionen. Sen kom också, som vi sa, sen kom då webben med mosaik och de möjligheter som det var. Så småningom började man ju få hastigheter på modemen också. Det kom dock lite senare. Ja, 95-96 började väl de vanligt folk använda på riktigt, kan man säga. Alltså jag kommer ihåg på Explorer. Alltså jag kommer ihåg, sen försvann jag till Bosnien där ett tag, och vi hade Dayton-fredsförhandlingarna för exakt 20 år sedan nu. Men då kommer jag ihåg att jag tog mig ut, vi satt ju lite inlåst på en amerikansk flygbas. Men jag tog mig ut på stan där i Dayton och lyckades inhandla. Det hade precis kommit ut nya modem som man kunde ha, som var 64 kilobyte per sekund. Tidigare hade vi opererade med 28. Kunna installera ett 64 modem, och det tyckte man var en fantastisk utveckling som inträffade när man då kunde underföra texter. Minns du ISDN och de här ute? Alltså... Ja, det fanns. Va? Men ISDN var ju fasta saker. Va? Så att jag var alltid rörlig. Här tog du med dig i det? Ja, till varje. Jag har alltid varit rörlig. Va? Så att jag var beroende av de där. Du kopplade upp dig via kompisör i allmänhet och så ett modem på en teleledning. Men då under de här åren skriver hade du det här? Jag hade förfärliga problem med liksom hur man skulle få in sladdarna och få det att fungera och så vidare. Adaptrar och sånt. Adaptrar och sånt, ja. Under de där åren
så är du inte jättemycket i Sverige. Men du kommer ju tillbaka sen inför nästa val. Som kallas för IT-valet ibland. Det blev ju inte ett IT-val. Nej. Men det, IT var ju plötsligt en fråga som ni lyfte upp mycket. Ja, och så kommer det utanför. För då hade det kommit i fokus på ett annat sätt. Va? Bredband för alla. Just ropen det. Skallar bredband för alla. Tror jag sa någon gång i radio. Då tyckte de att jag var alldeles galen. Just det. Vi har ju intervjuat Jonas Birgersson. Bredbandskungen. Jesus. och han har ju blivit en liksom, frontfiguren kanske för bredbandsrörelsen i Sverige. Mm. Kan man säga. Men här var ju också tanken som ni hade att bredbandet skulle gå via staten. Det skulle vara en statlig, eller IT-kommissionen kommer fram till att det skulle vara ett statligt företag som skulle dra ut bredband åt alla. Det är säkert så. Ja. Men det där var jag aldrig anhängare av. Nej. Nej, men det var ju stora diskussioner, jag kommer inte ihåg detaljerna, men vad var det, då sa man liksom, nu ska staten lägga en förfärlig massa pengar, ska staten gräva ner kabel, gräva ner fiber runt om i. Det där trodde jag aldrig på. Utan jag sa att det kommer att ligga så pass stor lönsamhet i detta så att avreglera marknaden, låt de privata aktörerna. Och behöver du sedan göra någon typ av statlig finansiell insats för att se till att det kommer till Kopilombolo också, så får man väl göra det. Och så blev det ju allt väsentligt. Va? Och vi kom ju att få en utveckling med fiber. Vi har väl fortfarande mycket svart fiber i Sverige som man inte har liksom fyrat upp riktigt än. Men vi kom ju att få en snabb utbyggnad via den privata sektorn. Det behövdes aldrig de där jättelika statliga miljarderna. Nej, men här var det också så, det, som Birgersson berättade, att han gick ju till Telia först. Och... Ja, men han... Han opererade ju väldigt mycket. Det var Björn Rosengren som var minister, kommer jag ihåg. Och Jonas Birgersson var ju intresserad av att bygga fibernät. Va? Och hans tes var ju att det är bara fiber som gäller. Och det hade han väl både rätt och fel i. Va? Han hade ju rätt så att fiber ger bättre kapacitet. Vad han väl underskattade, eller vi alla underskattade på den tiden, att sen har vi ju fått en möjlighet att jassa upp gamla kopparkablar väldigt mycket mer än vad någon hade föreställt sig på den tiden. Va? Och så har vi nu fått via, så att säga, via luften. Just det. Helt andra möjligheter. Men fibersatsningen var ju rätt i alla fall. För då så säger du saker som att det är en parallell till vad som hände när vi lämnade vikingatiden och gick in i medeltiden. Från kulturell isolering till gå in i en europeisk, religiös men också kulturell gemenskap. Och att internet är som upptäckt av en ny kontinent. Ja. Och det får vi säga, personligen så det stämmer ju. Ja, det kan man alltid diskutera. Helt otroligt. Men det var ju stora ord för att försöka att illustrera med bilder som människor förstod vad detta skulle komma att betyda. Och så är det ju, va. Titta på den generation som är yngre än både du och jag. Och de en god historia, det finns en EU-kommissionär som heter Kristalina Georgieva som är en mycket bra dam, och berättade en historia när vi träffades. Hon hade talat med sitt barnbarn och så hade hon försökt att förklara för barnet i fråga att det fanns en värld före internet, och det böttes med betydande misstro. Och så sa barnet, funderat länge på detta, kan vara ja, men sa, men ni hade ju i alla fall iPad. Och så är det. Ja, men det är lite svårt att föreställa sig. Ja, ja, för den ännu yngre generationen så liksom det, vad som fanns mellan stenåldern och internet framstår nog som ett mysterium hur det fungerade. Men om vi tittar på det här IT-valet. Ni vann ju inte. Nej. Vad hade hänt om ni hade vunnit? Det vet jag inte. Vad hade du velat göra? Det har jag glömt också, va. Men... Då kom ju in en del grejer som kommer att bli betydelsefulla. Det kom ju in den här avdragshistorien. Va? För PC... Just det, hem-PC-reformen. Precis, rätt eller fel, men det kom ju att få rätt stor betydelse faktiskt. Va? Så här i efterhand, vad tycker du? Nej, men vi var drivande för det då, så jag tyckte det var ju rätt. Det var en bra sak. Och vad vi hade gjort i övrigt, det vet jag inte faktiskt. Då var ju revolutionen på gång. Revolutionen rullade rätt mycket av sig själv. Så att det handlade rätt mycket om att rulla undan stenar som hindrade revolutionen. För kraften i utvecklingen var påtaglig. Det var inte
staten skulle röja undan hinder, inte fixa det. Om du blickar tillbaka på de här åren vi pratat om, vad tycker du själv om din egen insats och din roll liksom, i Sveriges internethistoria? För det var ju här det drog igång. Liksom. Vad är det drog igång? Nej, men vi kunde väl flagga lite för detta och ge det uppmärksamhet och så att säga, röja undan hinder för den kompetens och den talang som fanns i Sverige. Vi hade ett antal sådär duktiga internetpionjärer som låg på framkant och som man kunde lyfta fram och ge möjligheter. Vi kom ju att ligga mycket tidigt när det gäller teleavregleringen. Det kommer att bli betydelsefullt framförallt för hela mobilitetsrevolutionen men också för utvecklingen i övrigt. Så att vi rullade undan stenar och vi hissade flaggan. Och din roll? Ja, det var just det. Rulla undan stenar och hissa flaggan kan du säga. Och uppmärksamma det hela med, som du påpekar, kanske dramatiska formuleringar då. Men i efterhand står de sig relativt väl. Om vi ska titta på ditt eget internetanvändande. Mm. Som sagt, du pratar om det här nyhetsbrevet. Kan du berätta hur länge skrev du det här brevet? Det nyhetsbrevet skrev jag ju relativt länge. Alltså det där övertog jag väl från en av mina företrädare, Gösta Boman, ägnade sig att han hade ett sånt där internt brev som han skickade med post. Mm. Till olika förtroendemän runt i Moderaterna. Och sen när jag blev partiledare så sa jag att det där är en bra sak. Men sen när vi utvecklade tekniken så konstaterade jag detta vi skickade på internet. Och för det andra, det finns ingen anledning att detta ska förbehållet bara de som är ordförande i Moderata för lokalföreningar eller något sånt. Det här är tillgängligt för alla som så vill och prenumerera på det hela. Och det startade jag väl eller la ut på nätet någon gång 94 eller något sånt där. Och det fortsatte jag med de där veckobreven och skriva under nästan 10 år tror jag. Det måste ju vara fram till du började blogga då? I princip. Ja, det var det. 2005. Och då hade man någon programvara som jag har glömt vad den hette. Till bloggen? Nej, till veckobreven. Vad hade man det? Ja. Någon server av någon slag. Mm. Ja, det var inte okomplicerat men det var... vad hette det? Det hette det. Ja. Du säger ju i ditt sommarprat senaste att du har blivit av med de här breven. Och en server som kastade bort av Moderaterna. Ja. Kan du berätta om det? Så var det. Ja. Det var väl när jag hade försvunnit i något sammanhang utomlands eller något sånt där. Och sen gjorde de om IT-avdelningen och så slängde de bort. För då hade jag tippat i IT-avdelningen. Hade köpt en separat server åt dem som skulle köra både min hemsida och de där breven och lite andra grejer. Som var separat, som jag hade finansierat för dem. Det var väl inga liksom hysteriska belopp, men dock. Och den bara försvann i något sammanhang. Och där låg det ju på hårddisken alltihop. Men så efterlyste jag det i sommarpratet och då var det några personer som hade rätt mycket lagrat. Så huvuddelen av detta har jag nu på andra diskar. Ja, hur mycket sparar du egentligen av allt som du har gjort? God fråga. Svaret på det vet jag inte. Utan det får man väl göra liksom digital arkeologi i olika typer av gamla system och se vad man kan hitta. Så blogginläggen till exempel, de ligger på WordPress? Blogginläggen ligger på WordPress nu. Men inte på din dator? Nej, varför ska de göra det höll jag på att säga. Så det är ingen backup där utan? Nej, jag utgår från att WordPress bibehåller dem på ett eller annat sätt. Och sen vet jag inte hur vi har nu med... I det Kungliga biblioteket skannar in saker och sånt där, vilket de ska göra egentligen. Mm, de har också ett sånt uppdrag. Så det är möjligt. Kanske du har hamnat det där. Det är möjligt att det finns på Kungliga biblioteket. Sen så har du ju Twitter. Ja, det kom senare, ja. Och du har blogg och Twitter. Du hade LinkedIn-sida såg jag. Ja. Men du har inte Instagram, vad jag förstår. Jo, det har jag i och för sig, men det använder jag knappt, ja. Ja. Mm. Och Snapchat har du testat det? Ja, det har jag testat. Men, vad tycker du om det? Jo, det är ju kul, men det är ju en... det är ju för privat kommunikation, eller jag på att säga. Va? Men det är en kul grej. Va? Mm. Men du har ju liksom varit ändå använt den här tekniken som erbjudits hela tiden. Det kommer nya tjänster och så testar du dem. Ja, det gör jag. Kan du berätta liksom hur du resonerar kring det? För det är ju...
det är ganska vanligt att man slutar med nya saker när man är 30-35 och sen så lyssnar man på sin gamla musik från ungdomen. Liksom. Ja. Nej, men jag har använt de olika teknikerna. Det är som du säger, det började med sådär så kallade BBS-system som vi hade. Sen gick jag över på det här med, ja, listserver hette det, var det man hade för att skicka ut massutskick, det vill säga mina veckobrev, och det fick var rätt mycket folk som läste dem där. Och sen så växlade jag över då till blogg så småningom, va? Konstaterade att det var väl lättare på olika sätt. Jag förlorade nog en del läsekrets på det. Äldre människor tyckte nog att det där med veckobrev var bra, för då kunde ju i allmänhet kunde någon skriva ut åt dem, va? Så de kunde läsa det på papper. Blogg blir lite mer besvärligt. Och sen körde jag bloggen då på engelska, gick över till svenska när jag blev utrikesminister. Och sen var jag då, Facebook har jag också i och för sig, men jag är inte aktiv på Facebook. Va? Jag speglar mina grejer på Facebook. Sen var jag lite skeptisk till Twitter i början. Vad detta nu kunde vara. Men beslutade att testa det och gjorde det. Och fann att det där var ju faktiskt riktigt bra. För att även hänger om ihop med informationsbiten där också. Igen. Ja, alltså dels kan man ju få ut mycket information där. Det är 140 tecken, man får koncentrera sig. Men du länkar ju till grejer, så du kan ju få ut väldigt mycket mer. Och sedan framförallt har jag enormt nytta av det för att inhämta information. Du har ju liksom pulsen på världen på Twitter på ett väldigt effektivt sätt. Ja, men du har ju väldigt många miljoner följare. Jag vet inte, 44 miljoner var det inte? Nej, inte miljoner, men tusen. Var det 460 000 eller någonting. Ja. I vilket fall som helst, du får ju väldigt mycket kommentarer också på de här tjänsterna. Ja, på bloggen har du haft väldigt mycket. Ja, för att bloggen har jag nu spärrat rätt mycket kommentarer. Va? För jag fick du och spärrar? Nej, tvärtom. Jag sitter och tillåter. Mm. Det där är väl lite olyckligt. Va? Men jag hade ju en juridisk förundersökning på mig. Jag fick ju liksom åklagare som kastade mig över för att det ansågs, eller det var tveksamt. Det var framförallt i Mellanösternkonflikten när jag var utrikesminister. Så blev det tonläget i de här kommentarerna gick upp alldeles för högt, och det var frågan om detta var hets mot folkgrupp, och då är den svenska lagstiftningen så att då var jag ansvarig för, så jag kunde ha åtalats för vad Dora skrev på min blogg, och då var jag tvungen att stänga av kommentarfältet. Många tidningar tvingas ut samma sak. Rätt eller fel, men så är det. Så nu, för att en kommentar ska komma in på min blogg, så måste jag själv godkänna det. Så du sitter och läser alla kommentarer? Ja, för att det har ju också medfört att kommentarerna är färre vid det här laget. Ja. Twitter är det något annorlunda. Det kommer ju precis så mycket som helst. Ja. Men hur det kommer ju väldigt mycket kommentarer också. Du är ju en väldigt berömd person som många har en åsikt om. Mm. Och folk skriver inte bara snälla saker. Jag pratar ju om näthat och sånt. Har du själv hanterat allt det där? Jag är väl rätt tjockhudad. Alltså, har man varit med i den offentliga debatten under ett antal decennier, så vet man ungefär. Du kan ju identifiera om du ser att det är någon som är riktigt illa, riktigt dålig eller riktigt farlig. Det kan du identifiera. De är väldigt få. Sen hittar du människor som är synnerligen oförsiktiga med formuleringarna och förmodligen inte riktigt menar vad de skriver. Och då kan man ju hoppas att de växer upp. Men jag har inte varit. Näthat är inte någonting som jag egentligen känner mig drabbad av egentligen. Mm. Men det kanske beror på att jag är mer hårdhudad, jag vet inte. Men över till det här med utrikesministerjobbet som du fick där. Då kom du ju tillbaka in i svensk politik. Mm. Och då kliver återigen in. Och kommer till en fysisk miljö och ska liksom förändra den. Det har ju gått många år sedan. Det är 12 år sedan du lämnade Rosenbad där. Ja. Och nu så, vad har hänt sen sist liksom? Ja, det hade väl i och för sig hänt saker om man ska vara alldeles rättvist. Men när jag kliver in på tjänsterummet för utrikesministern i Arfurs palats, där fanns överhuvudtaget ingenting. Mm. Noll. Där fanns en telefon om man ska säga det. Ja, men det där på sitt. Min företrädare var icke-användare av dessa saker. Kort sagt. Utan där var det var väl inte riktigt fjäderpenna, men man hade lämnat fjäderpennan, men man hade ännu inte kommit in i den digitala tidsåldern. Så att det fick ju installeras både datorer och videolänkar och sådana där saker. Och sen så kom vi att använda detta väldigt mycket också småningom. Medveten politik för att den svenska utrikesförvaltningen skulle ligga på framkanten i världen.
när det gällde att så där föra ut budskap. Och det kommer vi också att göra. Ja, nu blir ju IT-frågorna väldigt mycket mer profilerade. Alltså, Sverige har ju inte under de här åren varit lika tydliga med det. Nu är det ju frihet på nätet är ett väldigt viktigt område till exempel. Ja, det blev det. Och har anordnat expertmöten. Och, men hur går snacket? Det jobbar ju redan folk på utrikesdepartementet som är vana vid fjäderpennor. Ja, fjäderpennor är det ju inte riktigt. Alltså. Men nej, alltså, det fanns väl de som var lite skeptiska till detta. Hur skulle detta gå till? Och när jag sa att nu skulle alla ambassader ut och finnas på Twitter och finnas på Facebook, så var det ju åtskilliga som ställde sig frågan på goda grunder. Vad ska vi berätta? En del de är vana vid en värld där vi, vilket är rätt, tvingas till utrikessekretess av olika slag. Men i utrikesförvaltningens uppdrag så ligger också att marknadsföra Sverige. Tala om, det finns väldigt mycket som de gör ute på ambassaderna som man kan informera svenska allmänhet om, eller svenskar i utlandet eller utlänningar. Och det där, ja, visst motstånd. Men nu fungerar det allt väsentligt väldigt bra. Så att vi kommer att bli pionjärer för detta. Är det något du är särskilt nöjd med? Som... Ja, alltså jag är nöjd med att svensk utrikesförvaltning kommer att bli ett av de ledande i världen. Sen andra, det var vi och amerikanerna egentligen. Hillary Clinton var utrikesminister på den tiden. Hon hade några medarbetare som var väldigt bra på det här. Så det blev en axel där mellan Washington och Sverige när det gäller att utveckla detta. Och sen kom väl andra, britterna kom relativt tidigt också att bli duktiga på det hela. Och nu finns det ju ingen utrikesförvaltning med självaktning som inte försöker. Nu har ju tiden hunnit ifatt dig, kan man säga. Att IT-frågor börjar ju bli heta. Det finns ett parti som heter Piratpartiet som kommer in i EU-parlamentet. Med... Vilket år det nu var, ja. Nej, det fanns det ju, absolut. Ja. Och FRA-debatten är ju som en typ av debatt som inte har förts egentligen tidigare. Nej. Nu blev ju liksom lagen klubbad och så. Men vad tyckte du om debatten? Liksom? Ja, debatten var ju väldigt övervaken och delvis okunnig. Jag hade ju följt den här frågan länge även sedan jag var statsminister. För att vi hade ju då, historien är inte så väl känd, men som vi sa, vi hade något som heter Televerket i Sverige. Televerket var en statlig myndighet. Och det innebar att det fanns ju ett, jag tror, handskrivet av dåvarande statsministern från slutet av 40-talet. Ett uppdrag till Televerket att lyssna på kablar. Och det gick tillbaka till krigsårens erfarenheter då vi lyssnade på den kabeltrafik som gick genom Sverige. Och vi lyckades ju knäcka de tyska siffrorna. Det var väldigt betydelsefullt. Ohyggligt hemligt. Jag tror att vi lyssnade på kablarna och knäckte de tyska siffrorna talade vi inte om förrän in på 80-talet, om jag inte missminner mig. Och det där fortsatte ju och var en väsentlig del av svensk säkerhetspolitik och svensk underrättelsetjänst. Men när Televerket bolagiserades så fungerade inte detta. Då var en generaldirektör, Tony Hagström, gick upp i regeringskansliet och sa att jag kan inte fortsätta med detta utan lagstöd. Och så inleddes den långa process där man då skulle ge då ett lagstöd till det som hade skett under mycket lång tid. Och det var åtskilliga regeringar som inte klarade av att göra det, för det var olika kontroverser kring detta. Det gjorde vi då så småningom med FRA-lagen och gjorde den då bredare så att den reglerar allt det här. Vi har ju sånt som var reglerat på annat sätt. Telefonavlyssning är ju reglerat genom annan lag. Och sen har vi då separata som har kommit till hela den här metadatadebatten som är något separat. Hur tycker du att det här går ihop med frihet på nätet? Och det? Det går ju, alltså det här är ju del av den utrikes underrättelsetjänsten. Om du säger gå tillbaka, och vi kanske inte talar mycket om vad som händer idag, för det kan vara svårt att göra av sekretesskäl. Men gå tillbaka till det vi gjorde under andra världskriget där vi lyssnade på kablarna och knäckte de tyska krigskoderna. Och det är ju sånt vi ägnar oss åt. Det är den typen av underrättelseverksamhet som bedrivs. Och sen ägnar vi oss också åt att lyssna på, och jag gör fortfarande, på det som är i eten. Det kan man då göra i formell mening utan något lagstöd, för att eten är fri. Du kan sätta upp en antenn och lyssna på vad sjutton du vill och försöka knäcka de koderna där. Och det gjorde vi självfallet också. Men när vi gjorde den här så kallade FRA-lagen så gjorde vi en lag som är teknikneutral. Det vill säga den omfattar både det du lyssnar på i etern och det du lyssnar på kablarna i det här
konkreta fallet. Och det var, där var vi också pionjärer på att ha den så pass omfattande och tydlig lagreglering av denna verksamhet. En person som har blivit väldigt uppmärksammad i de här frågorna är ju Edward Snowden. Mm. Vad tycker du personligen om det han gjorde? Jag tycker nog att han, det är klart att han stimulerade debatt, men han ställde till betydande skada. Det är ingen tvekan om det. Vi har, när vi ser olika terrororganisationer idag, så har de lärde sig vad som de risker som finns, och de kommunicerar nu på andra sätt. Det innebär att de är icke åtkomliga längre. De mer avancerade ska jag säga är icke åtkomliga med den typ av säkerhetstjänst och underrättstjänst som vi hade tidigare. Det är en nackdel. Sen kommer man ju stimulera att bygga debatten väldigt mycket kring så där metadatafrågorna, som jag tycker är för lite diskuterad i Sverige inom parentes. Nu hoppar vi vidare här till en kommission som du sitter i, som har ett otroligt brett uppdrag att analysera framtiden för internet i princip. Mm. Och med lite bakgrund av Edward Snowden, som har liksom ändå det här avslöjandet har gjort att förtroendet för internet, kan man säga, liksom har väl minskat, tror jag ni uttryckte det. Kan du berätta om vad är det ni gör egentligen? Det är ju så stort. Ja, vi ska försöka producera en rapport som ska komma någon gång i slutet på nästa år. Och vi började med så där Global Internet Governance. Och det var en kontroversiell fråga. Men då var diskussionen rätt smalt definierad. Det är sådana ICANN och IANA och amerikanska handelsdepartementet, den typen av frågeställningar. Jag tror att vi har funnit att de här frågorna är mycket bredare. Icke minst har vi ägnat oss åt så att säga avlyssningsfrågorna. Vi publicerade ett långt princippapper om detta i april i år, som har kommit att bli av viss betydelse i den internationella debatten. Det grundade sig rätt mycket på både svenska erfarenheter och en del andra. Det sitter en del personer i den här kommissionen som kan det här faktiskt. För att ha de principer som måste gälla för den typen av verksamhet och hur lagstödet ska utformas. Men sen har vi kommit att ägna oss åt mycket annat också. Hur cybersäkerhetsarbete ska organiseras, vilket är viktigt. Hur eventuellt normer för statusens uppträdande på nätet. Växande frågor hur du bekämpar brottslighet, till exempel det som kallas djupa nätet eller det mörka nätet eller vad vi nu kallar detta. Så att det blir en rapport med en bred ansats. Jag har sagt till mina medarbetare att det får inte bli en 30 sidor eller någonting sånt. Men vi har ju publicerat, och det finns på webbsidan, ett mycket stort antal underlagsrapporter och forskningsrapporter. Och vad är tanken då med de här rapporterna? För att risken är ju att ni har publicerat, alltså, ni har producerat allt det här och så försvinner det. Ja. Nej, så är det. Jag tror att de forskningsrapporter av olika slag som vi har publicerat har betydelse. För det är bland det mest utförliga som finns i världen nu på de olika ämnesområdena. Sen får vi hoppas att vi kan producera en rapport som är så pass allmänt formulerad. Gå tillbaka till IT-kommissionens rapport då för då mer än 20 år sedan. Så var den ju inte tekniskt detaljerad. Men den var formulerad med en viss politisk kraft. Och förhoppningsvis ska vi kunna åstadkomma något liknande. Jag såg att du hade twittrat lite nu innan du kom hit här. Bland annat twittrat om Kinas president, som tycker att man ska respektera andras länders internet i princip. Då. Mm. Medan du då skrev du att det är ett internet. Mm. Det ska inte finnas flera. Mm. Kan du berätta lite vad känner du där? Ja, det där är en av våra viktiga frågor som den här kommissionen som jag leder har ägnat viss tid. Och sen har jag varit i Kina nu några omgångar och diskuterat detta med dem också. Kina har ju en annan filosofi. Och väldigt mycket som styr detta. Eller rättare sagt, i Kina har du då två olika intressen. Först ska man notera att internetpolitik i Kina är politik på hög nivå. Att Kinas president håller tal om detta, det visar hur viktigt det är. En svensk statsminister har inte hållit tal om internet sedan jag gjorde det 1994. Va? Men Kinas president gör det. Det är inte första gången han gör det. Då har de det säkerhetsintresse. Det här är ju, för att uttrycka saker försiktigt, något annorlunda politiskt system. Med en väldigt omfattande övervaknings- och kontrollverksamhet. Men har börjat inse
att det där är inte fullt så enkelt som man föreställer sig. Men sen är de också en expanderande ekonomisk makt. Jag brukar säga det är liksom säkerhetsmyndigheterna kontra Alibaba. Va? Alibaba är ju ett av världens mest expansiva internetföretag. Och även om Kina nu är världens största internetmarknad så är Alibaba ett företag med globala ambitioner. Och de ser då värdet av vad man har, vad jag kallar One Net. Va? Jag har detta lite polemik på kineserna. De talar One Belt, One Road när det gäller infrastruktur fysiskt. Jag säger One Net. Och här håller kineserna på att formulera sin politik. De ligger väldigt långt framme när det gäller att titta på nya teknologier och implikationer av detta. Kina och USA är väl de länder som nu riktigt tar internetpolitiken på allvar. Nordkorea har väl ett internet med 30 sajter ungefär? Ja, vad det nu kan vara för någonting. Men de har ju samtidigt utvecklat nätoperationer, vilket vi såg i operationerna mot Sony till exempel. De begränsar ju väldigt tydligt all kommunikation från deras medborgare. Men även detta kommer väl att börja att rubbas, tror jag. Vad tror du om chanserna då att det ska vara ett nät, att det är öppet nät i hela världen? Ja, detta är den avgörande frågan just nu. Mm. Det finns en risk att vi får en balkanisering av nätet. Mm. Och det kan vara drivet av politiska skäl, det vill säga regimer som vill kontrollera och som är rädda för vad som kan komma med nätet. Det kan vara drivet av säkerhetsskäl. Ibland är det drivet av vad jag tycker rena missuppfattningar. I Europa har vi till exempel missuppfattning, eller i den tyska debatten, om du lyssnar på den, så säger de, och det är Snowden influerat, de säger, ja men då måste vi se att data lagras i Tyskland. Och så kan jag säga till dem, glöm det har inte med det att göra. Det finns folk som kan bryta sig in i, alltså kineserna bröt sig in och tog alla liksom personaldata för 20 miljoner statsanställda i Washington. Va? Så det handlar ju om att du måste säkra dina data, vad de än är. Vad du sedan lagrar dem, det är helt himla ointressant. Ofta är det bäst att du måste lagra dem på flera olika ställen i flera olika för att vara säkerhet. Men krypteringsfrågorna är avgörande, inte lokaliseringsfrågorna. Men väldigt många politiker som ägnar sig åt detta, de lever i den gamla världen där lokaliseringsfrågorna är avgörande. Det är de inte. Det är integriteten av data, det är krypteringen och skyddet av data. Sen kommer det att ligga i molnet. Och var molnet finns, ja, det finns överallt. Ja, för många är ju, i Sverige i alla fall, när man tänker internet och kryptering och annat, kanske tänker på Google och Facebook som får allt större makt och vill låsa in. Och nu pratar man om instant articles, så att man ska bara läsa sina artiklar inne på Facebook. Mm. Och att den här öppna webben, det som man som internet har varit så bra på, att det är fritt och alla har en röst. Att det har blivit lite svårare. Ja, men du kan välja att göra detta. Du kan vara inom de liksom, the gated communities. Men vill du vara någon annanstans har du friheten att göra det också. Så att jag är inte fullt så rädd som alla andra för detta. Därför att ta 10 år fram i tiden så vet vare sig du eller jag hur det här kommer att se ut. För att utvecklingen är så rasande snabb. Och många av de här sakerna, Snapchat eller WhatsApp eller WeChat eller vad det nu är, vad är de? 1 år, 2 år, 3 år på sin höjd. Ja, det där var egentligen min avslutande fråga, tänkte jag. Vad tror du om framtiden? Om du får, som du gjorde 94 där, var nej, men jag brukar något provokativt så brukar jag säga att ja, om 10 eller 20 år så finns inte Twitter och finns inte Facebook och finns inte Google. Det är jag ju inte säker på, det kanske de finns, men det är bara ett sätt att säga att liksom, teknikutvecklingen är fortfarande så rasande snabb och innovationshastigheten ökar. Alltså vi har ju nu internetföretagare överallt i världen. Det innebär att det hittas på nya saker med rasande hastighet och det innebär att det blir allt svårare att kommunicera, att prognostisera. Det vi kan säga det är att världen knyts ju samman. Jag brukar ha som för att illustrera detta att alltså inom 5 år så kommer 90% av världens befolkning att vara täckta av mobila internetnät som har större kapacitet än vad vi har i huvuddelen av Europa idag. Och då står vi i inledningen på, sen kommer 5, och då är vi 4G plus. Va? Sen går vi på 5G-näten och de kan plötsligt ha en kapacitet som är 100 gånger. Och den utbyggnaden kommer snabbt. Vet vi vad detta innebär ute i de afrikanska byarna? Nej. Men att det kommer förändra livet där med samma styrka som det har gjort i Sverige, absolut. Ja,
Ja, det får bli slutorden. Tack så mycket, Carl Bildt. Tack.